Du är redo? Ja, jag är redo. Super. Hej allihopa! Idag har vi en video på svenska med en stor gäst, Anastasia. Och jag är jätteglad att du är här med oss, för jag tittar dina videor och de hjälper mycket att lära mig svenska. Och jag vill säga tack så mycket. Varsågod! Hur mår du idag? Allt bra för dig idag? Ja, jag mår bra. Allt är superbra. Jag är supertaggad. Super. Kan du berätta lite om dig själv? För det finns kanske folk som känner dig inte i den här kanalen, och jag tycker att din kanal är superbra. Och, ja. Tack så mycket. Ja, jag heter Anastasia. Jag bor i Sverige och jag jobbar som lärare i svenska språket. Lärare i svenska som andra språk. Jag själv kommer från Ryssland. Jag är inte född i Sverige. Så mitt första språk är ryska. Men jag bor här. Jag har lärt mig svenska och nu vill jag lära andra att prata svenska. Ja, det är roligt. Tack så mycket. Och du har börjat YouTube-kanal på tiden pandemitid? Eller förut, jag vet inte. Jo, men jag startade kanalen för länge sedan. Det var för 10 år sedan. För 10 år sedan startade jag kanalen. Men då var det mest för mina elever. Så att jag kunde spela in genomgångar, våra lektioner, material som vi använde. Så att eleverna kunde repetera hemma, lyssna en gång till, titta en gång till och lära sig bättre. Men sen när pandemin började, då det var ju så att eleverna fick stanna hemma och lärarna fick också stanna hemma. Och då hade vi fjärrundervisning, online-lektioner. Och vi visste inte hur vi skulle göra. Och jag hade elever som var precis i början av svenska språk. De hade precis börjat studera svenska språket. De kunde inte så mycket svenska, inte skriva, inte läsa riktigt, inte kunde ord på svenska. Jag förstod inte vad de skulle göra. Så började jag filma varje dag. Jag gjorde en kort video varje dag. Då berättade jag om datumet, vad det var för dag, väder. Och lite ifrån boken berättade jag vad det var tänkt att de skulle lära sig. Och så gjorde jag varje dag. Kanske någon månad eller 2. Och sen var det så intressant att jag blev kontaktad av andra lärare från Sverige, från andra skolor. Och de sa att de var så tacksamma för dessa videor. De använde de här filmerna för sina egna elever. Så på det sättet kunde jag hjälpa även dem och andra elever. Det kändes jättestort. Så jag såg att det blev bara fler och fler visningar med varje dag. Så det var jättekul. Men det var inte meningen att det skulle bli så. Utan jag filmade enbart för mina elever. Bara för att hjälpa dem. Men det blev lite större. Men det är för mig också jätteimponerande. Med internet kan du prata med så mycket folk och du kan hjälpa så mycket folk. Och du gör en video och kanske mycket folk ska titta på den här videon, och du ska kanske, du är hemma, du sover och du gör någonting annat och du hjälper någon samtidigt. Det är för mig wow.
Ja, men alltså det är ju verkligen jättestort det här med. Sen upptäckte jag att det finns andra kanaler, också andra lärare som undervisar i svenska på samma sätt som jag och andra språk också. Det är så kul, man kan lära sig vad som helst nästan på YouTube nu. Man hittar bara det som passar, det man gillar. Och så kan man lära sig, man tittar och lär sig. Det är häftigt, det är roligt. Ja, verkligen. Jag har också frågor för dig, för jag lär mig ju svenska. Och jag tycker att svenska är jättevackert, men också jag gillar intonation. Men jag tycker det är jättesvårt att lära sig intonation. För mig det är svårt. Du vet vad jag menar? Ja, jag vet vad du menar. Svenska är ganska så här mycket melodiskt språk, att det är melodi. Många säger att det hörs, det är som musik. Det är upp och ner och det är upp och ner. Ja, men det är jättekul om man kan lyssna på någon och vara uppmärksam från början när man börjar studera språket, och då när man kan härma läraren. Man säger samma sak på samma sätt. Att man lyssnar på en mening och försöker härma som papegoja. Att man försöker kopiera. Liksom repetera. Repetera, ja, på samma sätt. En mening, inte ett ord, men en hel mening eller en fras. Så att man kan låta på samma sätt. Så det låter svenskt. Till exempel. Det finns, det heter en metod som heter shadowing. Jag tycker att det som du har sagt just nu. Du lyssnar och du säger samma sak. Och du försöker att säga liknande så liknande som möjligt. Exakt. Ja. Super. Så det försöker jag även göra i mina videos, att det blir att jag säger en mening och sen är det en paus lika lång som jag hade för den här meningen, så att den som lyssnar kan hinner med att repetera hela meningen. Jag försöker tänka på det, men det är jag kanske inte lyckas varje gång. Men... Super. Och du har ju mycket erfarenhet som lärare. Hur kan jag säga det? Jag vill veta, du har haft mycket studenter, och vad är problem som har mycket studenter? Till exempel, och många studenter vet inte hur de kan lära sig, jag vet inte, artikel eller vad är jag vet inte, vad är problemet som har studenter? Oj, men det kan ju vara vad som helst. Vissa tycker det är svårt med ordföljd, för att många kan engelska och kanske andra språk där ordföljden inte är så viktigt. Men här i svenskan så är verb på plats 2, och det kan tycka många. Och det är jättesvårt i början i alla fall. Och sen lär man sig. Men det här med artiklar, det säger vi från början att man måste lära sig ordet tillsammans med artikeln. Och så är det bara. Det måste man memorera. Men annars så är det... Vi har ju i skolan där jag jobbar så är det 15 timmars undervisning. Det är 3 timmar varje dag. Så det är ganska mycket. Och eleverna här på plats, de pratar. Vi tränar på alla färdigheter. Lyssna och prata, läsa och skriva varje dag. Det är mycket tid. Och man lär sig ganska mycket på den tiden. Så det som är svårt, det är kanske att hitta tid hemma sen för att repetera. Så det kan vara problem, men annars så... Men 3 timmar är mycket. Jag kan tänka mig att elever lär sig jättesnabbt. Ja, det gör de. De lär sig jättesnabbt faktiskt. Och det som är bra med att komma till skolan
att de kan, det är inte bara att man sitter och lyssnar på läraren, utan man kan prata med sin klasskamrat, träna, prata med läraren, träna. Det finns många olika aktiviteter som man kan göra under en lektion. Så man är aktiv på olika sätt. Super. Ja, det låter jättebra. Jag vill ta semester och lektioner på svenska. Det är för mig mitt hobbys. Men det är det liksom, att man lär sig i grupp, i samspel med andra personer. Det är ju okej att lära sig själv. Det går säkert. Jag vet inte, hur lärde du? Hur har du lärt dig svenska? Har du lärt dig svenska på egen hand eller tillsammans med någon? Jag lär mig mycket med poddar, med dina videor, och jag alltid när jag lär mig språk, det är så att jag lyssnar mycket. För mig det är jätteviktigt att lyssna mycket, och jag har också en lektion på italki när jag pratar lite, men det är inte så ofta. Det gör jag en gång på månad. Kanske. Det betyder att jag kan förstå mycket, men ibland jag vet inte hur kan jag säga det och hur kan jag säga det. Eller i början har jag sagt hela tiden det istället på det. Det låter mer naturligt. Men jag använder comprehensible input metoden. Jag lyssnar varje dag. Och jag pratar ju på tyska, det hjälper mycket, det liknande. Jag har inte så mycket problem att förstå, men jag vet att jag måste aktivera lite mer min svenska och prata mer. Ja. Ja, det är det. Tillsammans med någon kan man lära sig snabbare. Ja. Eller hur? Man kan visst lära sig ord och lyssna, som du säger. Det är jätteviktigt. Det är jätteviktigt att kunna förstå. Men sen för att så det ska verkligen sitta, och att man kan prata, då måste man interagera med andra. Man måste prata med andra personer. Eller det går fortare att lära sig språket i alla fall. Och roligare också. Och jag tycker att det finns mycket folk som tänker det är pinsamt att prata när de är nybörjare. För mig är det inte pinsamt, för jag har lärt mycket språk och jag vet att du måste göra fel. Det är en del om att lära sig ett språk. Men har du några tips för personer som tycker det är pinsamt att prata och de vill inte det, de är kanske introvert? Då är det svårt att lära sig prata när man inte vill. Men man måste ju ta första steget, och det där med att, som du gör, att skapa en kanal där man pratar med sig själv och filmar. Då är man ju lite så, det kanske är ett sätt att lära sig prata. Man då kanske tänker lite grann, jag vet inte hur man gör, men man kanske planerar vad man ska säga, hittar nya ord, kollar upp i lexikon, planerar på vad man ska säga och tränar kanske lite grann, och sen säger man det. Då anstränger man sig, man lägger kraft och energi på det, och så kommer man ihåg det bättre. Det har man gjort först, men det är inte alla som vill filma sig själv så. Säkert. Men som du säger, man måste göra fel, och det är en del av processen. Så är det. Ja, en grej som hjälper mig mycket är att prata med mig själv. Jag måste inte filma mig själv, kanske det är lite konstigt, det låter konstigt, men jag känner mycket polyglott som gör det, att bara prata med sig själv. Kanske jag lagar mat och jag tänker okej, jag ska prata, jag ska säga någonting på svenska, och det hjälper också, eller på italienska eller vad som helst. Ja, det hjälper också. Men det är individuellt på vad man tycker själv. Det är bättre, man måste hitta någonting man känner sig bekväm med. Om man vill prata med sig själv när man lagar mat, så är det okej.
Om man vill prata med eller lyssna på någonting och repetera det man hör, det är också okej. Liksom. Någonstans måste man börja. Och som sagt, att göra fel, det är helt okej. Det finns folk som känner sig bättre när de skriver, och kanske det hjälper också. De tittar till exempel på dina live-promenad och de kan liksom skriva någonting, och det är också output, det att skriva om du känner dig kanske inte redo om att prata. Jag vet inte. Jag känner mig alltid redo att prata. Men vad kul. Men jag har faktiskt elever som känner sig bekväma med att skriva, och de skriver jättebra texter, fantastiska texter. Men bra. De har svårt att prata. De kan inte prata. Det är liksom, ändå finns det, även om man skriver, läser, förstår, lyssnar, så finns det någon slags barriär med att börja prata. Något hinder. Man bara vågar inte. Jag har elever som tycker, som precis som du säger, att det är pinsamt att göra fel. Det är pinsamt att prata när man inte kan. De är rädda för att inte förstå kanske om någon ställer en fråga och så förstår man inte kanske riktigt. Och de är rädda för sådana situationer. Fast egentligen så kan man nu säga: ursäkta, jag förstår inte. Kan du prata långsammare? Det är helt okej. Man förstår ju. Det finns många, speciellt här i Sverige så är det många människor som pratar svenska som andra språk. Många har lärt sig svenska här och kan kanske prata mycket, mycket bra som jag. Och så, man förstår vad man känner som ny i Sverige. Det förstår man ju. Jag vet exakt. Jag har många elever. Men alla som, även om man inte är lärare som jag, någon annan person som har lärt sig svenska, vet exakt vilka steg, hur svårt det kan vara i början. Man vill hjälpa. Man är glad. Man står där och lyssnar på den personen. Kanske hjälper till med att hitta ord. Så det är helt... Det är helt normalt. Och de som... Det är ju också så att man blir glad att folk försöker prata svenska och inte pratar engelska till exempel. Eller finns ju de som inte kan engelska och inte kan svenska och de bara... de försöker undvika kontakter. Men det är mycket svårare så. Jag vet inte, det är svårt att leva. Man måste ha kontakt med människor. Man måste kunna fråga saker. Gå till affären och prata. Jag vet inte, Försäkringskassan, till posten. Polisen om man behöver. Man måste kunna prata. Så det är ändå bra att man försöker prata svenska. Och de andra, de förstår ju. Okej, det är svårt. Men jag lyssnar. Ta den tiden det behövs, men liksom, jag lyssnar på dig. Så. Ja. Det är så, jag tycker att ibland det finns folk som behöver mer tid och det får vara också okej. Men det är viktigt också, jag tycker det är viktigt att integrera sig själv. Till exempel, jag bor ju i Tyskland, jag pratar på tyska och jag har mycket vänner här. Men jag känner också vänner som pratar bara på engelska eller spanska. Och de är också bra vänner för mig, men jag tycker att de kan inte vara 100% bra i Tyskland, för de kan inte ha så mycket erfarenhet, prata med folk. Jag vet inte, för mig det är viktigt om jag bor till exempel i Tyskland att prata på tyska. Eller om en vacker dag jag ska vara i Sverige, jag vill prata på svenska. Jag vet att folk kan prata på engelska, men om man vill integrera sig själv, det är logiskt för mig att jag måste lära mig språk. Men det är också för mig lätt, för det gillar jag också. Ja. Det märks att du gillar språk. Men vad är ditt första språk? Jag förstår inte riktigt. Varifrån kommer du? Jag kommer från Spanien. Jag har bott i Tyskland 10 år.
Jag kommer från Barcelona, där pratar man inte bara på spanska, man pratar också på katalanska. Jag pratar både och språk som modersmål, kan man säga tack. Ja. Kan man säga så. Ja. Okej, och jag har lärt mig engelska, sen har jag lärt mig franska, lite ryska, italienska och tyska. Just nu lär jag mig svenska. Det är bara, jag är lite freak. Det är min hobby. Ja, men det är Men vad jobbar du med? Jobbar du eller är det något som är kopplat till jobbet? Jag har jobbat som lärare också mycket tid. Men sen har jag börjat att jobba på internationell företag, kan man säga. Och där pratar jag varje dag på 4-5 språk. Det använder jag, men jag arbetar inte som tolk eller så vidare, men det är en internationell miljö, kanske kan jag säga. Ja. Och därför jag använder mina språk där också, men jag älskar också att jobba som lärare. Därför har jag börjat med min YouTube-kanal också. För jag har saknat på att jobba som lärare, lite kanske. Men lärare i språk eller språklärare? Jag har gjort en master som spanska lärare. Jag har undervisat spanska. Säger man tack? Säger man Ja. Jag har undervisat i spanska. Men det var kul. För barn eller för vuxna? För vuxna. Det är inte så bra att säga, men jag gillar inte att undervisa för barn. För de är ofta inte intresserade, och jag vill bara undervisa folk som är intresserade. Jag förstår att det måste finnas någon som vill undervisa barn. Men det finns det säkert. Jag jobbar ju också med vuxna, inte med barn. Men det är så mycket, alltså, det är individuellt såklart. Man vill jobba med vuxna, så varför inte? Någon måste undervisa för vuxna också. Ja, det är sant. Jag tycker det är viktigt att om du undervisar barn, då måste vara motiverad, för det är en viktig grej. Och jag är inte motiverad för att undervisa barn, därför det är bättre att jag gör det inte. Exakt. Det är samma med mig. Exakt samma. Ja, men det är så mycket. Det som är intressant med vuxna, när de kommer till skolan eller till oss som lärare, då har de redan erfarenhet av andra språk. De är vuxna. Det är vuxna i olika åldrar såklart. Det blir ju kanske mellan 20 och 70. Vi har elever som är 68. Och det är inga problem så länge man vill lära sig. Så det är så mycket, det är spännande att träffa andra människor från andra kulturer som har så mycket. De kan berätta saker för dig som jag som lärare inte kan. Så jag lär mig mycket om deras kulturer. Det kan vara vad som helst. Man lär sig nytt som lärare också. Ja, det är intressant. Jag vill också fråga dig, vad är din favorittradition, svensk tradition? Har du kanske? För mig till exempel, jag gillar fika eller julkalender, men jag känner inte så mycket svenska traditioner.
Oj, det är en svår fråga. En mycket svår fråga. Jag gillar allt som är kopplat till Sverige och svenska traditioner. Jag kan inte välja något så här specifikt, men jag gillar du kan jul. säga Allt. ett eller två eller... Julbord, det man har till jul. Där man träffar alla familjen eller kanske då kollegor på plats. För att på varje arbetsplats ordnas det ett julbord då alla samlas och pratar med varandra och äter god mat och så. Det gillar jag. Och sen, vad mer? Ja, Påsktraditioner. Jag gillar jul också. Ja, jul är bra. Men påsk också trevligt. Då är det våren är snart här och allt börjar bli grönt. Blommorna kommer och det finns sån här, någon så här, det är flera dagar i Sverige man firar påsk. Ja. Det är torsdag, fredag, lördag, söndag och till och med måndag därpå. Så alla dagar har något i sig. Man behöver göra saker. Man kan gå till olika påskjakt till exempel för barn. Det finns aktiviteter i kommuner. Så det är ganska mycket som händer de dagarna. Det är inte bara en dag utan flera dagar. Så det är fina dekorationer man kan se i alla affärer. Man kan köpa hem och dekorera hemma. Så det är stort. Påsken är stor i Sverige. Och det finns också, jag känner inte så mycket, men det finns också midsommar. Och det är också det är också en jättetrevlig tradition. Men då är det är också man är glad då. Alla är glada. Det är det som gör att alla dessa traditioner är så speciella. Folk blir glada av att träffa varandra, göra något roligt tillsammans. För att det är alltid, på midsommar så är det dans runt det här, vad heter den, midsommarstången. Så mycket musik och dans och skratt. Mat också. Mat. Ljudgubbar. Det är det man saknar. Det är faktiskt. Så det finns till varje högtid så finns det något trevligt. Super. Jag vet inte, det är så mycket känslor till varje högtid. Så jag gillar alla högtider i Sverige. Traditioner. Ja, jag vill resa till Sverige. Jag har vänner i Sverige och jag vill också äta svensk mat. Jag känner bara IKEA-mat. Men det är svensk mat, det är det. IKEA-mat. Och jag har, vad vill jag säga? Jag har glömt. Men jag har lust att besöka Sverige. Jag tycker att det ska bli kanske i sommar, men också jag gillar snö. Vi får se. Men jag har lust. Ja, absolut. Varför inte? Du kan ju prata. Varför inte komma hit också och se? Med egna ögon. Och jag vill fråga också, har du en grej som du vill berätta kanske? För vi har inte så mycket tid. Men du kan berätta kanske en grej om du vill. En grej? Like some last words, sista orden. Sista ordet. Jag har frågat allt, men jag vet inte om du vill kanske berätta någonting. Själv. Jag vet inte. Om Sverige eller jag vill bara svenska. säga att det är så stort det här med YouTube. Att man kan... jag är så tacksam. Jag är tacksam för YouTube för du och jag har hittat varandra för att bara liksom ringa varandra och prata och filma. Det är så fantastiskt. Annars så skulle vi inte göra det. Jag har så mycket, liksom, jag är så tacksam till YouTube för att jag har
Jag har lärt mig massor. Jag ser folk engagera sig i saker. Många vill visa vad de kan och de vill lära ut. Det kanske inte är bara språk, men det kan vara musik och dans och vad som helst. Man kanske gör fina figurer av någonting och vill visa och lära ut. Så det här är ju stort och det är jättebra att vi använder den plattformen också för att lära oss själva för språket och hjälpa andra att lära sig. Så det fortsätt använda YouTube. Kan jag säga. Det har jag också inte tänkt när jag har börjat med YouTube. Jag har tänkt det ska bli mycket folk som, jag vet inte, haters eller men nej, det finns mycket folk som är jättetacksam och det är bara wow. Jag är också jättetacksam för YouTube för det är en möjlighet att känna andra människor och att undervisa och det är super. Det är också jättetacksam. Tack så mycket Anastasia att du var här idag med oss. Tack själv! Och tack för dina videor, de hjälper mycket. Tack så mycket. Tack! Hej då! Ha det så bra!